på mig skjorta bara. Jag börjar frysa nu. Varmt och skönt. And a one, and a two, and a three. Hallå allihopa och varmt välkomna ska ni vara tillbaka till Jasp Gamer. Nej, fy fan, vi gör inte sånt här. Vi kan... Yay! Ah, fy fan. Idag, mina kära vänner, ska vi spela någonting som fanns på mina barndomsår, men som jag inte hade tillgång till. För er som inte kommer ihåg, så hade ju så här Kell också, och honungspuffar och ja, vilka mer flingmärken det fanns. Jag hade faktiskt dataspel i sina flingor. Kan ni tänka er? Man kunde alltså gå och köpa flingor till normalpris, vad de nu kostade, typ 30 spänn. Och så fick du ett helt jävla dataspel med. Det är helt sjukt! Åh! De flesta var ju typ demos och sånt. Jag har till exempel ett som råkade ligga i samma pack här. Rayman 3 demo. Vi har ett helt gäng demospel. Bland annat från min barndom och bland annat sådana som vi har fått donerade till oss. Varav det här har vi fått donerat till oss. Shoutout till er som donerade. Ni får jättegärna kommentera om det var... ni som donerar den här. För vi har råkat röra ihop det lite här och tappat bort lite vem som har donerat vad. Men... tack så jättemycket för den här. Jag har aldrig kört den här. Ingen av oss har kört den faktiskt. Så det ska bli jättekul. Honey Monster Mountain Rescue. Kalaspuffar. Guldkorn. Det är fint det. Det finns ju som sagt... Det finns ju som sagt alla de här möjliga demospelen på faktiskt riktiga spel som Rayman och Desperados vet jag att jag körde. Några specifika Lego-spel, lite så här allt möjligt som bara var korta snuttar av riktiga stora spel. Men ibland gjorde Kell också kalaspuffar egna spel som fokuserade på deras brand eller deras produkt, så att säga. Och ett sånt ska vi köra idag, så det ska bli kul. Jag har aldrig kört, eller jag har käkat honungspuffar. Jag åt det någon enstaka gång när jag var liten. Jag tyckte inte det var gott. Jag tyckte det var sliskigt och äckligt. Enda anledningen till varför vi köpte dem, det var antagligen för att få ett spel eller leksaker. Det var liksom det enda anledningen till varför. Åh, jag vill ha den där leksaken. Jag vill ha den där kalanka-figuren. Och min mamma bara, bara om du äter flingorna. Och jag bara, fine. Och så var jag tvungen att force-feeda mig själv kalaspuffar för att bevisa att jag kan få leksaken. Kom igen, snälla. Så, vi trycker i skivan där och så sätter vi igång det här. Får vi se om det var värt smaken. Jag hade problem med att få igång det här spelet att funka. Vi testkör ju alla spel för att se om de funkar innan vi kör dem. Annars blir det lite slöseri med tid. Och det här spelet tycker inte om när man har en USB-adapter emellan tangentbordet och musen. Det ballar ut sketan då. Och vill inte fungera, så jag var tvungen att koppla det direkt i datorn. Så nu är min datamus lite kort i rocken sladdmässigt. Men förhoppningsvis använder man mest tangentbordet. Nu ska vi se här. Här ser ni grafikkortet. Fan. Och vi kör i den resolutionen. Jag ska bara dubbelkolla. Den spelar in. Alltid bra dubbelkolla. Run! Vad roligt det ska bli. Honey Monster Mountain Rescue. Ja, tryck på, vad fan står det, en tangent. Okej. Jag hör någonting, en snöstorm. Make a sense. Helikopter, vi är räddade, det var ett kort spel. The cold season has fallen on the Himalayas. My old friend has called me to keep the mountain safe. This is gonna be freezing fun. Det känns som det borde vara en video här. Antagligen är det en del av buggarna. Vi får inte se någon video. Gonna be freezing. Oh! Kalaspuffar. Sprödrostade vetekorn. Överdragna med socker och honung. Fan vad nyttigt. Med tre viktiga... Fan, står det så jävla lågupplöst. B-vitaminer och järn. Det här är skiva ett av... Oj.
Jag har inte se skiva 1 av 3. Så ja, vi får se om vi får tag i de 2 andra någon gång. Inställningar, ljudeffektsvolym. Vi kan sänka musiken lite grann. Instruktioner. Förflytta. Hoppa, det här är standardgrejer. Tillbaka. Starta spelet. Oh, man får göra en profil. Fan, det ser ju ganska bra ut för att vara ett flingspel. Fan, jag vill inte vara sån, men honungsmonstret såg fan så jävla creepy ut. Alltså, ni som såg flingreklamerna för det här. Allt för mina kalaspuffar. Kalaspuffar. Jag gör allt för mina goda kalaspuffar. Alltså, den dockan var absolut nightmare fuel. Profilnamn. Durs. Svårighetsgrad. Nybörjare, tack. Skapa. Yay. Första dagen i bergen. Ladda profil. Ja, det ska vi. My friend O. Johnson just called me. Where he lives is in a desperate need of mountain rescue cover during the rough season. But first, I need to get to base camp. Okej. Vi ska alltså rädda någon. Det var ju snällt av honungsmastret. Jag trodde vi skulle jaga flingor eller någonting. Vi ska upp i bergen och leta efter flingor. Wow! Fan, det var ganska bra grafiken då. Start. Tryck på hopptangenten. Standard är mellanslag för att hoppa. Jävlar, håll ner springtangenten. Skift! Jag tror inte det stavas så på svenska, men fine. Run! Men hur vet vi vart basecamp är då? Den visar ju inte vart det är. Ska jag hitåt? Ska jag ditåt? Jag fattar ingenting. Här tar du stopp, så hit ska vi nog inte. Alltså det är ganska bra grafik. Det är ju lite Harry Potter-grafik över det. Det är ju inte så gammalt och ruttet som vi brukar spela. Vart fan ska vi? Det tar ju stopp där med. Huh? Det är inte bättre att det går på tid också. Här tar det stopp. Ska man gå in bland träden? Nej, här tar det också stopp. Men vad fan? Oh, jävlar. Det var en intressant glitch. Vi tar ju stopp överallt. Ja, där dog jag. Vart fan är jag nu? Ja, jag är tillbaka där. Ska man klättra upp här kanske? Ah, för att klättra. Utrusta dig med ishackorna i inventariet. Tryck escape för att öppna och ställ dig framför väggen. Inventarium. Kalaspuffar. Hjälper att hålla värmen. Okej. Okay. Klar. Fortsätt spela. Och tryck på handling. Standard är return. Klättra honom i monster. Klättra. Du kan göra det. Fan vad fort det går. Oh my god, gör det lite långsammare, snäll. Så, ja, vi kan behålla hackorna så länge. Nu är vi här uppe. Här finns ju bara... Nej, ska vi hoppa? Ja, det kommer gå så jävla bra. Fint skrik. Vart fan är vi nu? Ja, vi hoppade till andra. Hoppa mot... Vänta, jag hann inte läsa! Ja. Nej, det höll jag på att fucka upp. Try again. Ja, de misslyckades! Vad fan! Nu blir jag ledsen. Fortsätt. Jo. Okej, jag var inte så bra på det. My friend O. Johnson. Ja, vi vet. My friend O. Johnson. Ja, nu ska vi vara snabba. Håll springtangenten. Ja. Fortare, honeymonster. Fortare! Synd att det inte finns en snabbtangent för att få fram grejerna. Ja, det går ju ganska fort ändå. Man tycker han kunde klättra snabbare när man håller inne skift, men... Nej. Kom igen. Det är så jävla segt. Så, nu ska vi se. Och så ska vi gita oss över här. Oh, helvete. Hoppa och tryck på handlingtangenten för att greppa klippan. Oh, jösses. Fan, vad jobbigt. Kan vi bara göra så här?
Han hoppar ganska långt ändå. Åh, det gick! Jag trodde inte det skulle gå. Tryck på hopptangenten och vänster eller höger P för att hoppa åt sidorna. Du gör ju det. Jaha. Tryck på hopptangenten och vänster eller höger pil för att hoppa åt sidorna. När du klättrar... Åh, oh, fan vad mycket man måste tänka på. Ja, det gick ju. Usch. Ogillar redan det här spelet. Upp, ponymonster, upp! Lek inte med mina känslor. Gör en kullerbytta. Oh, jävlar. Det var en sjö. Oh, en klocka. Vad spännande. Kan man ringa i den? Nej, den är bara fin. Okej. Okay. Akta dig på isen. Då kanske vi inte ska vara på isen. Eller så har vi inget val. Ice, ice, baby. Vad är det, vi springer? Det hände fan ingenting på isen. Först och främst, använd kartan i inventariet för att hitta ditt mål. Jaha. Kompass och karta. Ah, okej. Okay. Vi kan gå höger. Så kommer vi dit. Hitåt ska vi. Wee! I found base camp. Oh, det här såg coolt ut. Det här påminner mig om typ... base camp. James Bond, GoldenEye, typ N64. Den snöbanan. I did it! Yay! Hey, this place isn't too bad for a mountain shack. Could do with a bigger bath. A bigger what? Phewee. I don't think you paid it too much attention recently. Nähä. Var det bara det? Varför är vi tillbaka på menyn? Den ensamme klättraren. Oh, jag kan välja utrustning. Utrustad. Så. Kan man... Man kan ta bort och lägga till kalaspuffar. Ja, ja. I've been asked to help Andy up the mountain. Andy's got too much equipment to climb up on his own, so I'll guide him. He'll be able to use the lifts. But I'll need to climb up and activate them. The lifts? Ja, oh, lifts! Jag bara, will you able to use the lifts? Så jag bara, vadå, ska han kyssa dig hela vägen upp? Åh, honeymonster! Laddar. Utmaning 2. Den ensamma klättraren. Let's roll. Vart fan är Andy? Det finns fan ingen Andy. Ja, det är Andy. Vem fan är du? My name is Jeff. Come with me. Skynda dig, Andy! Skynda! Ta med Andy fram till plattform och klättra upp på klippan. Andy! Hoppa in i plattformen. Din bleka jävel. Så ja, stå kvar där. Jag ska klättra. Jag ska klättra som fan, men inte jättemycket. Det finns en spade också. Kikare. Jag ska behöva göra allt jobb. Fan, vilken tid det tar med honeymonster. Fortare, fortare. Det är typ inga fiender eller någonting på det här stället. Upp! Och... hej! Tryck på den röda knappen. Använd handlingstangenten. Okej. Okay. Nu kommer Andy upp. Hey, what are we waiting for? Vi väntar på Andy. Han tar sån jävla tid på sig. Andy, you made it! Skynda på för fan. Fan, är det en till jävla hiss? Oh, det är någonting där. Är det flingor? Jag fucking visste det. Använd spaden där pilen pekar för att gräva upp paketet med kalaspuffar. Okej. Okay. I can do that. Fan, någon har grävt ner kalaspuffar. Måste ha dem. Oh, oh. Yeah, I got him! Kalaspuffar! Yay! Vad fan är Andy? Vad gör du där borta? Kom hit! Tröga jävel. Jaha, vi ska hit bort. Sorry Andy, my bad. Jag menade inte att vara rud. Så,
Kom med Andy, annars smackar jag till dig med den här. Andy! Vad gör han? Du är så jävla trög. Kom hit. Fan, är det med dig? Kom hit. Men man ska göra allt jobb åt dem. Vi har inte all tid i världen. Eller jo, det har vi. För det går inte på tid. Ah, ja, det är skönt det. Hade jag vetat att det här skulle ta sån jävla tid. Wait here, please. Stanna här, Andy. Och hitta inte på några dumheter. Han fryser fan. Jävlar vad han fryser. Vi måste skynda oss. Han fryser fan röven av sig. Det är bara för vi har päls som det går så. För? Fågeljävla. Anta att vi ska klättra upp här. Ishackor, tack. Fan vad tråkigt det här är. Måste man klättra överallt? Jag blir så jävla förbannad på sånt där jävla klättrande. Fy fan. Ja, oj då. Antar att det inte går att klättra där. Här ska vi se. Var är mockafjongen? Där är mockafjongen. Fan, jag ser inget nu. Var är knappen? Där är den. Tryck på knappen. Så där ja. Kan man ge Andy flingor? Eller flingorna bara till mig? Känns lite taskigt om de är bara till mig. Fan, ta det lugnt. Du är sjuk i huvudet, honungsmonstret. Den läkarna backar hela vägen dit. Alltså, slutar han följa efter mig bara för att jag springer ifrån honom? För i så fall är han dryg. Alltså, du håller värmen bättre om du springer, vet du va? Ah, han följer faktiskt efter. Okej. Han måste springa, han håller fan samma takt. Please. Och nej, jag ska hoppa över den där ravinen, eller hur? Anyone around? Oh boy. Oj, det blåser fan. Nu måste vi hoppa. Åh, jävlar vad det blåser! Oh, det gick! Helvete. Det var inte alls läskigt. This wind sure isn't helping. Nej. Kom igen då, för fan! Nej! Nej! Watch your step. Framåt! Framåt! Jesus! Push the button! Ja, den lämnar fan fotspår. Alltså, grafiken suger inte och... Gameplayet är lite tråkigt, men det ser ju inte dåligt ut. Hoppa in i den här för fan. Yes, bra. Vart fan ska jag nu då? Hitåt antar jag. Sure is windy up here. Hoppa åt rätt håll. Det måste vara åt det här hållet. Är det något man ska klättra? Ja! Time to do the climbing! Fan, nej. Här kan man inte. Jo. Nej, han är monster! Okej, man kan inte klättra där i sprucket. Då vet vi det. Fan vad drygt om vi hade fått göra om det där från början. Alltså, vi fryser snart båda ihjäl. Vi måste fan skynda oss. Skynda då, jag vill inte göra om allt där! Andy! Vart fan är du? Fan tog han vägen? Han ska ju för fan vara här borta. Nej. Var inte hissen här? Jag ser fan ingenting. Jaha, det var nedförsbacken. My bad. Andy. Tryck på hissjäveln. It's getting cold. I need some sugar pops. Okej, fine. Du ska få sugar pops. Inventarium. Kalaspuffar. Så. Men Andy då? Han fryser ju. Hur tänkte man ska klara det här? Det här är på lätt också. Andy! Skynda dig! Nu har vi inga mer sugar pops. Ja, skynda dig Andy för fan. Det är bråttom. Snälla säg att han springer efter. Ja, han går i alla fall. Hyfsat snabbt. Snälla säg. Åh, det finns mer flingor! Andy, det finns mer flingor! Men nu, yeah. Vi är räddade! Inventarium. Spade. Gräv, honeymonster, gräv! Rädda Andy! Men helvete, eller? Andy, ta den! Ta den, Andy! Ta han den om man... Fuck, han tog den inte! Kan jag ge den här till honom? Nej, det kan jag inte. Fuck!
Andy, varför kan du inte äta flingor? Andy måste hissas ner innan du kan klättra ner. Åh, gud, det här kommer aldrig gå. Andy, skynda dig. Wait here, please. Vänd dig med ryggen mot klippan när du är framme. Ja. Scheisse. Ja. Så, ner med dig. Vänd dig med ryggen mot klippan. Vilken klippa? Med ryggen mot klippan. Ja, det måste vara här alltså. Ja, just det. Jag måste byta till hackor. Kan jag inte bara hoppa ner och fånga upp mig själv? Scheisse. Han fryser ju röven av sig ändå. Ja, fortsätt klättra. Kan jag inte bara släppa taget? Nej, kan jag inte. Helvete vad långt ner han ska. Oh god. Jag blir stressad av sånt här. Snälla säg att vi är framme här nere. Annars blir jag ledsen. Ja, men det är bra. Jävlar. Fan, jag borde grabba tag senare. Kanske kan göra det här istället. Där är hissen. Den är på väg upp, okej. Åh, yes! Fan, vad mycket tid vi sparade där. Okej, Andy. Yes, we did it. Andy, var fan är du någonstans? Yeah. Snart framme. Alfa-läget i sikte. Okej, Andy, för helvete. Oh my god, han har så lite tid på sig. Snälla, säg att du springer. Ja, det är bra, han springer. Bra. Kom igen, Andy, för fan! Camp Alpha. Och fy fan, Andrew Tate det här. Usch. I told you would make it. Yes! Åh, fy fan vad svettigt det där var. Oh. That was one monster trip. Ja. He deserves some sugar puffs. Jesus. Är det någon mer bana? Fånga Rover. Okej. Hur är det här nybörjare? Vi tar den och den. Starta. Varför ska man inte ta alla grejerna? Det makes ingen sense. Så vid inte det man blir långsammare eller någonting. Hitta Rover och för honom tillbaka till lägret. Fan ska hitta, ställ dig och vänd dig mot snöskotersidan och tryck på handling för att sätta dig på den. Oh, vi ska åka Rover! Tufft. Tufft ju. Yeah! Oh, vart ska vi? Woohoo! Ja, det är en hund vi ska leta efter. Oh, jävlar. Fan vad det här ger mig rum eller rabaldervibbar. Fast med... helvete. Kontroller. Rover! Fan är du, Rover? It's gotta be here somewhere. Rover? Nej, det var flingor. Det behöver vi inte just nu. Jag överlevde. Det är okej. Okay. Rover! Where are you? Är det här is? Jävlar vad jag glider. Den här kan inte gå sönder bara. Hoppas inte det. Han kan inte vara långt borta nu. Hundjävel, var är du någonstans? Kan man åka upp här? Nej, det kan man inte. Jag borde kanske kolla kartan. Rover! Oj, jävlar, vad fan händer? Vi lämnar snöskotern ett tag. Nej, det var ju kul! Hur kom jag av den? Hoppa. Fan, jag vill ju slippa klättra. Jag vill åka skoter. Fan, projekt. En av de sju dvärgarna i Snövit heter skoter. Fråga Simon. Ah, där är en sån här rep... fan heter det? Reprygga, höll jag på att säga. Hinner du då? Hyracka, var är du? Men, jaha. Hur långt bort har inte han sprungit, eller? Ja, där är det mer flingor. Vi har ju flingor. Kommer vi ens behöva flingor? Jag kör i kapp Rover i den lilla backen och fångar honom. Men först måste jag lura ner honom hit. Va? Ja, vi gräver upp dem här först. Vi checkar upp dem. Och så gräver vi. Flingor! Stå mina kalaspuffar! Flingor! Men oh my god, hur mycket ska du gräva? Nu så. No sweat. Men var är hunden? Jag måste lura ner hunden hit. Jag vet ju inte ens vart han är. Rover, vart fan är du? Är det mer flingor? Nej, här kommer jag inte mellan.
Han är ju ingenstans. Det blir förbannad. Vänta, jag hör honom. Vänta, vad händer om jag använder kikaren? Jag ser fan ingen hund. Där. Bakom mig. Okej. Okay. Vi ska hitåt. Han är åt det här hållet. Nu hör jag honom. Där är krysset. Okej. Okay. Han är här borta någonstans. Det håriga aset. Där är det någonting. Hör du? Hundjävel! Hey boy. You can run but you can't hide. Kom tillbaka hit. Jag ska fucking äta upp dig. Jag måste leda honom rätt också. Fuck me. Fan skar. Jävla hund. Jag jagar honom tills han kommer rätt. Hur jävla komplicerat kan det vara. Jag ska ta dig. Jag ska fucking göra hundbiff av dig. Det här är varför jag har katt. Hundarna springer bara iväg. Hunden fryser inte lika lätt som jag gör. Verkar det som. I och för sig, han är ju en sån där livräddningshund eller vad fan han kallas. Ja, jag fortsätter att jaga honom. Det verkar ju som att vi är på väg åt något håll. En bro! Civilisation! Fortsätt jaga. Alltså, kan man springa lite långsammare? Bra! Jag kan superhoppa mot dig. Var tog han vägen? Jag fick honom! Han är min ryggsäck! Kolla! Oh my god, det var bara det jag behövde göra. Ah, Jesus, vi tar lite flingor. Nej, jag har inga flingor. Ja, då får vi ta gräva upp en lite flingor då. Det är skönt att det inte går på tid i alla fall. Oj, kolla vad gulligt han supersticker upp. Jag trodde bara att jag skulle jaga honom så att han kom till dit vi skulle. Det var ju bra då. Nu ska vi bara hitta tillbaka. Jag hoppas det här är rätt väg. Nej, vänta. Vi ska hitåt, va? Jag vet inte vart jag är. Jag känner igen. Vi får kolla på kartan. Inventarium. Jo, men vi ska tillbaka åt det här hållet. Nej, inte gräva. Fan, det finns inget där. Sluta. Hunden bara... Jag kommer fan spy. Jag hade hellre varit kvar här ute och frusit ihjäl än att uppleva den här typen av behandling. Fan. Jesus. Nej då, monstret. Ah, där är skoten. Nice. Nu drar vi. Fan. Det här var inte så svårt. Nu kommer det gå fort och komma tillbaka i alla fall, tror jag. Det här blir inte rätt väg, tror jag. Åh, jävlar! bra fysik i det här spelet. 10 av 10. Wow! Ah, här var det. Vad här isen var förut. Yeah, de ser mig glida. Isen. Oj. Den här får inte gå sönder nu. Men oh my, backa då. Jag vill köpa bergsväggarna. Det såg kul ut. Men herregud. Jag kan inte ens nudda väggarna. Så. Så ska vi inte ramla ner i hålen. Dör vi kanske troligtvis. Ja, nu är det inte långt bort. Tror det åt det här hållet. Wee! Rover, jag ser ljuset. Vi ska till Nangijala. Vi ska till Nangijala. Wow! We're back, bitches! Vi räddade Rover. Det gjorde vi. Mycket är kvar på det här. Good boy. Let's have a snack. Sugar honey. Yummy. Ge inte honungspuffar till hundar. Jag är ganska säker på att det inte är bra för dem. Fan, om det är en film här som vi missar, då blir jag ledsen. Jag ska bara kolla så inte det fanns några videofiler på den där skivan. För då vill jag se dem. Få
får se. Program Files, Honey Monster. Ja, men det borde ju finnas här någonstans. Är det här i bokstavsordning? A, B, C. Nej, det är fan inte bokstavsordning. Där. Data. Videos. Jag visste det fanns videos. De var här hela tiden. Intro. Sugar Puffs presents Honey Monster in. Fan, det här vill jag ju se. Jag visste det. Ja, vi har klarat det. Första dagen i bergen. Ja, vi har gjort alltihopa. Nice. Coolt. Coolt, coolt, coolt. Ja, men det var det, gott folk. Glöm inte gilla, dela och prenumerera. Och så kan ni trycka på den här klockan där nere så får ni notifikationer när vi släpper en ny video. Och shout out till Tuva som är våran gud och frälsare på Jasp. För hon stöttar oss med... För hon är vår största Patreon. Så shout out till henne. Tack Tuva. Det är nice. Ja. Följ oss på alla sociala medier och join oss på Discord så kan ni snacka med oss och med alla andra som tittar. Allting finns där nere i beskrivningen. Ja! Och käka honungspuffar fan. Eller kalaspuffar heter det. Jag säger honungspuffar. Gillar ni kalaspuffar? Good for you. Jag gör inte det. Jag har slutat med söta flingor. För jag är fan gammal nu och min kropp tycker inte, gillar inte sånt längre. Jag är fan hängslen. Jag är fan rövgammal. Fan, när jag var barn kunde jag äta hur mycket flingor som helst utan att må dåligt. Men ha det bra allihopa så länge. Och tills vi syns nästa gång. Bye bye! Men Anders, du kan inte skjuta dina fans. Watch me.